kort repetition av räta linjens ekvation som vi pratade om i årskurs 1. Räta linjens ekvation ser ut så här. Att den har ju y lika med kx plus m. Där k-värdet är lutning för linjen och m-värdet är var linjen skär y-axeln. Så. Och vår första uppgift då det är att kolla vad har den här räta linjen som är uppritad här för ekvation. Det vill säga vad har den för k och vad har den för m. Och m-värdet är ju då lättast. För det kan vi kolla att det är där som den skär i axeln. I den punkten. Så om vi då utgår från y lika med kx plus m, ska hitta k och ska hitta m, då vet vi att m är plus 3 i det här fallet. Det ska ju stå y lika med och så någonting x. Och då var det ju så att lutningen är ju, om det lutar så här, så är ju lutningen plus. Och lutar det så här, så är lutningen minus. Så här kommer det att luta minus. Och hur mycket lutar det minus? Ja, då tänker vi oss att vi kollar lite grann så här trappmässigt. Så vi tänker att vi utgår från den där punkten, m-värdet. Så om man då går ett steg ut åt sidan. Vi går alltid ett steg ut till att börja med att kolla. Så måste man ju gå neråt för att komma till linjen igen. Och då måste vi gå två steg neråt. Så om man på ett steg ut måste gå två steg neråt. Då blir k-värdet minus 2. Så vår räta linje är y lika med minus 2x plus 3. I det här fallet. Det vill säga den skär på 3 på y-axeln. Och den går två steg ner för varje steg man går till höger. För vi kan ju fortsätta gå så här. Hur långt som helst. Alltid två steg ner. Så y lika med minus 2x plus 3. Om vi då tänker tvärtom att vi har en färdig ekvation. Y lika med 3x minus 1. I det här fallet. Och så ska vi rita upp den linjen. Då är det ju så att då är det där vårt k-värde. Och den ensamma siffran som inte står med x, den är m-värdet. Då kan vi tänka på samma sätt att vi börjar med m-värdet. Ja, den här ska skära på minus 1, det vill säga den ska ju skära där. Sen ska k-värdet vara 3. Och det var alltså lutningen. Och det betyder att för varje steg jag går ut åt höger så måste jag gå så där många steg uppåt eller neråt. Och i det här fallet är det uppåt eftersom det är plus 3. Vi ska gå 3 steg upp dit. Där kan vi sätta en ny punkt. Och så kan vi fortsätta så. Ett steg ut. 3 steg upp. Ny punkt. Så nu har vi minst 3 punkter behöver man göra. Så har vi gjort 3 punkter och nu kan vi dra den räta linjen som kommer att bli så där. Oj. Inte superrakt. Så. Och vill man nu vara säker på att man har gjort rätt så kan man alltid gå in i GeoGebra. Det vill säga vi går på exempel. Gå in på GeoGebra. GeoGebra Classic. Vi skriver in vår ekvation y lika med 3x minus 1. Och kollar om vi har fått samma sak som vi ritade upp. Och det får man ju säga att det ser ganska likt ut förutom att jag har ritat jättefult. Så det var lite grund i repetition och räta linjens ekvation.